Hej, mitt namn är Molly Rustas och jag jobbar som bloggare. Jag tänkte prata om ett ämne som jag tycker är väldigt viktigt och egentligen är en självklarhet. Så jag tänkte dela med mig av det nu. Jag är en tjej som gillar att vara aktiv av den anledningen att jag känner att min kropp mår så himla bra utav det. För mig känns det någonstans som en självklarhet att man vill vara fin från insidan och ut och att man tar hand om sig själv och sitt eget välmående. Men när man tränar mycket som jag gör så är det även väldigt viktigt att man äter mycket. Jag kan säga att jag älskar mat något otroligt. Och ja, jag skulle kunna säga att det är en dold hobby jag har att gå runt i mataffären och bara plocka på mig massvis av delikatesser för en god middag. Men någonting som har börjat skrämma mig mycket på senaste tiden, då är det alla dessa dolda ingredienser och gift som faktiskt finns i vår mat. För mig känns det någonstans som bortkastad tid att gå och träna för hälsans skull när man vet att maten man därefter stoppar i sig är långt ifrån naturlig. Jag tycker också att det känns skrämmande att man har gått runt och trott att helt vanliga livsmedel är ren och hälsosam mat. Det spelar alltså ingen roll hur hemlagad maten än är när ingredienserna från början är långt ifrån naturliga. Jag vill kunna känna att det jag handlar är det jag tror att det är. Men jag är för allting som har med utveckling att göra, det är inte det. Men när det kommer till mat så hoppas jag och tror att om några år kommer det se mer ut som förr i tiden. Jag tror att det kommer bli mer fokus på närodlat och ekologiskt. Och jag tror även att vi människor kommer vara mer medvetna och mån om att det är bra saker vi stoppar i oss. Och jag kan komma på mig själv ibland att det blir lätt att man dras till den här hyllan i mataffären där de har kanske de glansigaste, rödaste och största tomaterna. Men på senaste tiden har jag känt att det kanske inte är dit jag borde dras ändå. Så jag har tänkt om lite där. Jag tror att vi alla borde ta och försöka rikta blickarna åt den ekologiska hyllan, även fast det kanske inte är den som ser mest tilltalande ut. Eller är den vackraste hyllan i matbutiken. Men jag har gjort mitt val och det är att göra så. Hej allihopa, mitt namn är Sharar och du tittar på Wolfie Music.